Joel, seger 8-3 mot Malmö i den här träningsmatchen. Vi börjar där. Hur var det att spela idag? Roligt. Jag tycker det var en väldigt bra insats av oss. Och det var väl egentligen inget snack, så att när vi spelar så bra som vi gjorde idag så är det kul att vara på isen. Du sa att du hoppades att du i din nya miljö med Niklas och Mats skulle vara ett större hot framåt. Det får man väl ändå säga att ni var, din egna ord om det. Ja, jag tycker våran kedja gjorde en jättebra match som hela laget, så att sen kanske vi inte kan räkna med att göra mål 3 byten i rad i alla matcher, men vi får ta med oss det att vi faktiskt gjorde några mål idag, för det är det vi har pratat om de tidigare matcherna, att försöka komma till mer avslut och skapa mer chanser av de puckarna vi vinner, och det tycker jag att vi gjorde idag. Visst, det är många mål, men det är ändå mål. Vad är det som du tycker leder fram till målen, som du känner att er kemi, om man säger så, som stämde extra mycket nu? Ja, det är svårt att peka på någonting. Det är väl vårt sätt att spela, och när det verkligen klaffar och vi gör det som jag just nämnde, just att ta puckarna mot mål och alla tre liksom är hungriga och inne, vill ha returen och vill slå in pucken, då kan det se väldigt bra ut. Så att, det får vi fortsätta med. Seger 8-3, det är såklart fina siffror, kul, men jag vet att ni vill alltid bli bättre, hitta någonting. Vad blir nästa steg att titta på till träningsmatchen mot Rögle? Det är väl att kolla på vad som hände de perioder i matchen då vi inte riktigt spelade bra. Jag tycker efter deras timeout så hade vi en lite svagare period. Vi hade en lite svagare period någonstans i andra perioden också. Så att titta på vad det är som gör att vi inte riktigt håller ihop spelet och håller ihop laget de perioderna. Men sett över 60 minuter så tycker jag att nästan 45-50 av dem var väldigt bra idag. Så att, det är mest mycket bra grejer att ta med idag. Hur mycket längtar du till SHL den 19 september nu? Mycket, det ska bli grymt kul. Jag tycker att vi tar stora kliv och vi har matcher och träningsmatcher kvar att spela. Och kan vi ta några snäpp till så är vi definitivt redo för premiär. Tack Joel. Tack så mycket.